Tjena Marvin, vad gör du för något? Ja, Marvin vet jag inte. Grilla. Vad har vi på jag grillen? försöker grilla. Det är Ris. piggham och kyckling. Ser jättegott ut. Så har vi hummus och sallad till och lite bröd och... Ingrid, vet du vad vi glömde? Det här med citron. Ja, men då har jag satt fram på bordet. Då är citron och pressa över köttet. Ja. Vi gör så här. Jag vill också ha innan vi försvinner. Gud vad trevligt.